Tjena, Oskar här igen på alla möjliga bibelfrågor TV. Och idag skulle jag bara göra lite annonsering om den här nya boken från nästadag.se. Där jag samlade artiklar från januari till augusti det här året. Och lite allt möjligt då, som man kan kolla på i bokform. Allting är ju gratis på nätet. Men det finns det här också. Och varför jag gör de här, det är ju inte för att bli stenrik eller något sånt där, utan det är ju för att just mycket censureras, försvinner från nätet idag. Och då är det bra att man sparar det i fast form, så att säga. Internet är ju mer flytande form. Och man vet inte riktigt från dag till dag vad som finns kvar. Men i de här böckerna så finns det en hel del då, som jag har gjort 3 stycken hittills, som nu är borttaget från YouTube och så vidare. Men det finns det kvar i bokform. Så kolla in det där om ni är intresserade, och beställ gärna och dela ut till vänner och bekanta om ni tycker att det är bra grejer, och sprid det gärna så mycket ni kan, så får det mer genomslag. I vilket fall, en sak som är med här då är det som vi pratade om förra videon med Array. Det här med kriser eller kommande kriser. Eller, vi pratar egentligen om kriser i allmänhet. Det är inte så att man ska lyfta fram något speciellt, utan man ska alltid vara beredd på att det kan komma någonting oväntat. Och en sak till exempel, det är ju då att ha saker och ting som man verkligen kan se fram sina ögon. Alltså det här med kryptovalutor till exempel, och pengar på banken och så vidare. Det är egentligen ingenting man kan använda sig av om strömmen går till exempel, eller det är ekonomisk kollaps eller någonting annat. Så tipset är då egentligen att investera de här pengarna i saker och ting som verkligen betyder något och man kan använda. Och inte bara är, som sagt, i flytande form någonstans i något moln och så vidare. Det är ett tips bara. Men det viktigaste är ju, som sagt, som hela tiden poängterar, det finns bara en egentligen säkerhet, och det är Jesus Kristus och evangeliet. Det Gud har gett oss. Han uppstod från de döda och så vidare. Det är en riktig då livförsäkring vi har. Även om det värsta skulle inträffa, så har vi evigt liv i Jesus Kristus. Men vi ska ju leva så länge han har bestämt, så vi ska inte liksom söka något problem eller så vidare. Men när det kommer, problemen kommer till oss, så får vi ta tag i dem helt enkelt. På olika sätt. Så ja, ett litet tips bara. Men det bästa får man när man ber och söker Gud själv. Söker hans vilja för sitt eget liv och för det som är runt omkring. Då kommer det att, var och en får ju sitt personliga tilltal då, som passar din situation. Så att, men det här är lite allmänt då, till exempel det här med att inte ha så mycket pengar på banken i de här situationerna. För vi kan ju se från förr i tiden eller andra kriser att då, när det kommer såna här saker, så har ju bankerna stängt och bankomaterna går inte att ta ut pengar ifrån och så vidare. Så att det blir liksom helt. Och då gäller det att ha gjort det där man vill göra innan det händer. Det kan komma rätt så plötsligt, och vi har det här med, som vi tog upp förra med videon också, det här med Shemita. Det här vart sjunde år så är det någonting, eller vart sjätte år kan man ju säga då. Gud skapade i världen på 6 dagar, och på den sjunde så vilade han. Och samma är det då årsrytmen, att på den sjunde så ska man inte då, eller när 6 år går, så ska man inte plantera så mycket, eller ja, det gamla jordbrukssamhället. Så att säga, utan man ska låta då marken vila så att det ger bättre skörd i året när man ska börja så igen. För när man hela tiden odlar så det vet ju alla som har på med odling, att jorden blir ju utarmad, eller det kommer inte växa något till slut. Så det är en naturlig bra grej att då inte odla varje år samma sak och så vidare. Utan, ja, och det är det handlar om det här sabbatsåret. Men inte bara då odling, utan det handlar också om ekonomiska skulder och så vidare. Skriva av dem då, inte hålla på i
tjata om skulder i all evighet, utan låt det vara. Men banksystemet och så vidare, de vill ju att vi ska vara skuld belånade upp till öronen, och då blir det som det blir vart sjunde år ungefär. Det finns ju en ekonomisk kris. 2014-2015 var det ju, det var här i september. Det var mycket i Asien, det föll då börserna, och 2008 vet ju många vad som hände. Lehman Brothers gick omkull och det blev panik, framförallt i USA då. Sverige klarade sig ganska bra, men vi ska inte ta något för givet här heller. Vi är skuldtyngda upp till öronen också, och så vidare. Så det här är ingen trygg sätt att spara sina grejer, tillgångar till, alltså i bankerna, utan det är framförallt Jesus Kristus och ha sin trygghet där, men också då att ha saker och ting man kan äta, man kan bo i, man kan använda, så att säga, inte bara ha massa i någon slags moln och i mobilen och sånt där. Det kommer inte hjälpa när det väl smäller till, så att säga. Men vi vet inte exakt vad som händer, och jag säger inte exakt vad som ska hända heller, men man ska alltid vara beredd på såna här saker och ja, alltid ha lite extra resurser hemma, så att säga, som man kan. Sen som sagt, den riktiga räddningen är bara Jesus Kristus. Så vi avslutar det. Ha det bra. Hej.